Okej, detta är min plan. Jag ska söka in på alla docusåper i stan. Supa med full och förlora min oskuld. The Big Brother var K24-7. Hånglar med andra där och sover. Skaffa en kille och knulla en annan i Tetation Island. Och sen gråta i kameran och säga att det inte var sant. Fråga Ashberg om man inte kan köra igång baren så jag kan få betalt för att vara tyken och helt galen. Ska vara med popstars och lära mig grymma lines av Herbie. Yo, what's up? Yo, what's up baby? Efter allt detta ska jag vara med i Se och Hör och berätta om min svåra barndom. Så som alla andra gör, skryter mig till över fattigt och är från betongen. Jag är äkta län, jag snackar snacket och går gång. Sen ska jag vara med på Hanna Sveriges svar på Ricky Lake och slå folk på käften för det de säger inte passar mig.